Okay, guten Morgen, Altihupa, willkommen. Mit Name Sabine Höhler, ja, Wetenschapsob Technik, Historiker pro Kurti Hohe. Der Fakt ist, bin förster Präsentation, offentlicher Präsentation pro Svenska, so ja, er liegt nervös. Ich will gerne berätta für er um Mitforschungsprojekt, der ja untersöker Historien auf vor Vision auf Framtiden in Rümden unter dem senaste Urtionden. Både Wetenskap und Fiktion um Rümdens Körper berättelse, som hjälper oss at komma ihåg vårt förflutna, at känna sig hemma i nytiden, at ha en vision om framtiden. Och ta det här exemplet från Washington DC's National Cathedral. Kyrkan byggdes i ny gotisk stil, men uppfördes i slutet av 1900-talet. Här ser ni rymdfönstret. En enstaka bild sträcker sig över det tredelade fönstret och de färgade sfärerna, de representerar planeter. De tunna vita linjer som omkretsar sfärerna, de representerar ett rymdskepps banor och det är Apollo 11. Fönstret invigdes 1974 på femårsdagen av Apollo 11s månlandningen. I mitten av fönstret befinner sig en bit av basaltsten som Apollo 11 astronauterna förde tillbaka till jorden. Och i nedre kanten av fönstret här står det skrivet med stora bokstäver: Is not God in the height of heaven? Så är inte Gud i himmels höjd. Tron på vetenskapliga och tekniska framsteg har sin plats i denna församlingen. Och fiktionen har sin plats i vetenskapen. Här ser vi ett takvalv som är utformat som månens yta, markerat med astronauternas fotavtryck i samma kyrka. Så berättelser om rymden handlar inte bara om framtiden utan även om samtiden. De handlar inte bara om rymden utan även om jorden och inte bara om aliens eller cyborgs utan även och mest om människan och hennes liv. Titta på det här exemplet från science fiction. Silent Running, den tysta flykten på svenska, är en film från 1972 om USAs rymduppdrag på tidigt 2000-tal. Där resterna av jordisk natur är bevarade i biosfäriska kupoler. Astronauten och botanikern Freeman Lowell vårdar de dyrbara resterna för att en dag kunna återföra dem säkert till jorden. Freeman är en apostel av 1960-talets miljörörelse. Han minns när jorden var fruktbar, när grönsaker hade smak och lukt, när luften var fräsch och himlen var blå. Genom Freeman lär vi oss att framtidens jord, så vår jord idag, har blivit en dyster och monoton plats. Jorden är fullständigt utan träd och tätbefolkad en enda massiva stad. Växten är inte längre väsentliga för människans liv, eftersom alla näringsämnen tillverkas på laboratoriet. Så att presentera rymden som det sista paradiset kan verka konstigt från dagens perspektiv. Men det var inte alls konstigt år 1972 i höjden av rymdåldern. Ni känner igen den här ikoniska fotografiet som visar jorden sett från månen. Det heter Earthrise eller jorduppgång. Med upptäckten av rymden så återupptäckte man jorden. Jorden med sin livsviktiga hotade miljö.
Rühmend oldern war oxo början av miljö oldern. UNESCO buchen Planet i Peril von 1972 visade den krympande Planeten. Och miljövänner, rymdforskare och ekologer använder rymdkapseln som en metafor för den hotade jorden själv. Spaceship Earth, rymdskepp jorden. Men beakta att på rymdskeppet jorden blev människor inte bara självförsörjande astronauter utan också eviga resenärer, perpetual travelers. Rymdskeppet jorden blev en livbåt, en ark för människor. Vart skulle båten ta dem och vem skulle åka med? Det fanns två samtida syner på rymdskeppet jorden. Det ena var att jorden var en unik miljö som måste bevaras. Andra synen var att jorden var en tillfällig miljö som en dag kunde ersättas. Dessa två positioner verkar vara i kontrast, men de är två sidor av samma mynt, nämligen att se på miljön som ett livssystem som innehåller alla element och funktioner som utgör livet och som kan utvecklas på jorden eller skapas helt nytt. Terraforming nämndes praktiken att skapa jordliknande miljöer för människor på andra planeter. Hur gjorde man då? Man byggde ekosfärer, hela miljön i en sfär. Detta är en ekosfär. På 1960-talet blandade mikrobiologen Claire Folsom havsvatten och sediment från Stilla havet i en flaska. Han nämnde den ekosfär. Han såg på hans mikrokosmos som en idealisk behållare för att observera och teoretisera livsprocesser. Och detta är också en ekosfär. På 1950-talet redan kallade ekologen Lamont Cole jordens livsnödvändiga ekosystem som ekosfär. Jorden blev ett självständigt och självbärande levande system driven av solen. Ekosfärer tycktes visa självlikhet i olika skalor. Både makrokosmos av den planetära ekosfären och mikrokosmos av den ekosfären under glas representerade en helhet i miniatyr. Ekosfärens föregångare var till exempel akvariet och terrarium som vi ser där uppe. Men ekosfärer är historiskt ganska nya eftersom de bygger inte bara på slutna utrymmen utan också på en modern förståelse av miljöer som slutna system. I rymden där en beboelig miljö inte fanns men behövde skapa presenterade ekosfären en fyr av hopp och löfte. NASA hade ett program som hette Ecological Life Support Systems som syftade till att utveckla livssystem som var oberoende av jorden. Här ser vi Claire Folsoms ekosfär i flaskan igen. Han arbetade nämligen också som chef för laboratoriet för exobiologi, det är idag astrobiologi, vid University of Hawaii. Och titta på den här ekosfären. Den blev ett patent i USA 1999. Två av de tre patentinnehavarna deltog också i experimentet Biosphere 2 under första missionen från 1901 till 1993. Här har vi Biosphere 2, en modell och ett experiment i Arizona, USA, för att studera jorden som ett självreglerande och självutvecklande system. Det syftade till att reproducera de ekologiska systemen i Biosphere 1, jorden, för att säkra biosfäriska avkommor och att utveckla liv bortom jorden till Mars.
Rühmt Fiktionen i Film ha ut forskat Potenziale och Problem mit livet som ett System och som en Technik för att terraforma andra planeter. So wie ha redan sett, at i rühmt oldern Werke de dit helt rim liegt at bewahrer Jordens Natur i Ekosphäre. Tils en besatt Milieuaktivist ta Kontroll. Filmen Silent Running viser oss hur småskaliga ekosfärer på extrema platser skapar ett farligt beroende på teknik och på människor. I filmen Total Recall år 1990 utnyttjar en marskoloni mineralet terbinium. Livsförhållandena är strikt kontrollerade av företaget. Grundläggande Tillgång till wichtige Ressourcen som Luft und Watten blir uortkommlicher, wilket verwerra Segregeringen auf Klass, Schön und Ethnizität. Filmen Red Planet, Ohr 2000, er sehr schild interessant, eftersom dem berühmtes für sin wetenskapliga Nugranhet mit Terraforming. I den der Filmen er den röder Planeten grön. Människor har lyckats använda alger för att skapa en atmosfär på Mars. Men syre håller på att minska och algerna försvinner. En helt ny art har dykt upp. Marsinsekter äter upp algerna. Dessa insekter har skapat en obalans som får det fragila livssystemet att kollapsa. För att inte ens tala om att dessa insekter är omnivora, så de äter både växter och människor. Alla de tre filmexemplar visar ohållbara försök att terraforming eftersom de inte klarar av politiska villkor och komplexa ekologiska system. Baserat på NASAs expertis besegrar The Martian år 2015 extremt begränsade levnadsvillkor genom effektivitet. Han odlar potatisar från sina exkrement. Att kunna leva på Mars är kanske en fråga om teknisk färdighet och vetenskaplig utbildning. Men vill man leva så här? I filmen enda målet är ta honom hem, bring him home. Men vad betyder hem i en värld efter jorden? Globala klimatförändringar har fått människor att igen se på rymden som en möjlig utväg. Men oavsett om det är i rymden eller på jorden så finns det inget paradis att ta sig till. Människor behöver terraformer. Här ser vi ett bortkastat, förstört planet. Men när man zoomar in genom ett tjockt skikt av rymdskräp visar sig planeten som jorden. Det här är ingångsscenen av filmen Wall-E, som ni har kanske sett många av er. Wall-E år 2008 handlar om att terraforma jorden. Detta kan också vara en hållbar framtidslösning. Operation Recolonize. Här är ekosfären den rymdarken som återvänder till jorden efter en 700-årsresa i rymden. Ironin är att det är två robotrar som hjälper till att leta efter liv på jorden och att återställa jorden till en beboelig planet som människor kan återbefolka. Det återstår att se hur det blir med vår framtid. Tack så mycket.